Tjena och välkomna till Korubes YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl. Inte gräddlikör. Inte Baileys. Men tjejen hade tänkt att smaka den här. Vi drack just lite av den här och tog en liten små shot. Tegner & Son, finaste gräddlikör. Smakar som Baileys. Tunnare än Baileys. Tunnare. Men sötare. Mindre gräddig också. Men den var fortfarande väldigt god. Den smakar ju väldigt bra. Väldigt goda toner. Men jag föredrar nog ändå Baileys. Baileys, ja. Här har vi Baileys Espresso. Kräm. Ska du smaka av den eller? Mm. Ska du göra din review? Ja, jag kan göra min review så kan du öppna den där under tiden. Det är bättre att du dricker din öl innan du smakar. Ja. Just det. Jag bara öppnar den. Jag har en Cloudwater Proper Deepa. Det här är Mosaic Edition. Kostar 72 spänn. För en fucking öl. 72 spänn. Ja, det är mycket pengar. Och så står det lite text här bakom. Kan läsa. Don't mind us and our geeky giddiness as we come to terms with the arrival of this British brewing legend. Using a yeast that's thousands of generations old, we're thrilled to be updating this 2017 recipe with a fresh take. Throughout our good friends at J.V. Lee's, this Deepa brings you back a beer that is modern, bold and supremely hoppy, about as proper mank as you can possibly get. Och det är alltså en singelhoppad Mosaic Edition IPA. Eller Deepa. Från Cloudwater. Och de är från Storbritannien. Det är en 8-procentare. Mosaic Edition. Proper Deepa. Det finns olika. De har andra sorter också. Typ Citra och Simcoe. Och sånt. Då så. Häller vi upp. Häller vi upp Proper. Ska man kolla om det är något sediment? Nej, det var det inte. Åh jävlar. Nu spillde jag loss här. Fin skumkrona. Fin ljus. Lite lätt. Mörkare gul färg. Jättebra skumkrona. Två fingrar. Och sen är det bra om man häller upp de här ölen ändå lite med kraft. Sådär om man kan. Medelstora bubblor. Ser väldigt läcker ut. Väldigt läcker. Eller hur? Dås. Ska man dofta lite på mosaiken. Singelhoppade öl tycker jag väldigt mycket om. Och mosaiken är ju bara allmänt underbar. Ja, citrus, mango, ananas. Ja, alltså stenfrukter, passionsfrukt. Det doftar bra, det doftar bra. Men fortfarande 72 spänn. Det är mycket pengar alltså. Det är inte som man köper det här ofta. Alltså jag tycker 50 spänn, det är typ gränsen. Någon gång det kostar 55, max 60. Men 70 spänn, det är så här, okej. Okay. Det är glasbanken pengar. Okej, okay. Nej men den doftar bra. Vi dyker in. Skål. Första ölen för idag. Har tagit en halv shot av den här. Precis, bara för att smaka. Skål. Ja, men visst. De har använt en sorts humle. Mosaiken. Jättetrevligt. Jag gillar de här singelhoppade New England, Double New England ölen väldigt mycket. Den här är hazy. Den är medelfyllig. Den är inte så
jättetjock. Den är snarare mera medel bara. Den är inte så fyllig som man tror den dipa ska vara. Men den får den ändå bli väldigt lättdrucken. Små bubblor. Trevlig mouthfeel. Tillsammans med en dunder mosaik. Här har de verkligen fått ut mosaikens kraft. Och mosaiken, det är en dotterhumle till Simcoe. Jag tycker mycket bättre om mosaiken än Simcoe. Simcoe är ju väldigt grön i smaken. Den här är mer fruktig. Den är fortfarande örtig och tallig. Men den här är liksom mer mango, mer ananas. Mer stenfrukter. Mosaiken är riktigt jävla bra. Så det är som citra fast på steroider. Här är jättebra. Som första öl. Hög drinkability. Alltså låg alkoholsmak. Så alltså blir det hög drinkability. Du känner inte alkohol i den här. Det här är riktigt smygare. Den liksom smyger på sig. Smyger sig på dig. Den har mycket hästkrafter alltså. Sneaker. Men den är väldigt lättsam. Inte så tjock. Men man känner ändå att det har en väldigt bra mouthfeel ändå. Så det är mycket havre, mycket vete här. Bra pilsmalt. Cloudwater gör väldigt bra grejer alltså. Från Storbritannien. Från UK. Cloudwater. Är väldigt juicig. Jag skulle vilja säga att den är låg i bäskan. Precis som en New England ska vara. Det ska vara hög humlighet. Vad hände? Spillde du? Jag skulle kolla på baksidan precis. Jag hade ju öppnat korken. Jaha, hade du gjort det? Mm. Ja. Vad var jag någonstans? Sötman är bra. Väldigt trevlig. Som sagt, den är väldigt lättsam. Den här är suverän. Den är riktigt bra. Den går att jämföras med fermenterarnas när de gör sina bästa öl. Det är liksom inte för hazy. Utan de har verkligen fått ut jättemycket smak från humlen. Fruktigheten är verkligen där. De har verkligen matat ur humlen. Utan att det blir överparfumerat. Utan att den blir för vass. Utan att den blir för hazy. Förstår ni vad jag menar? New England är oftast väldigt hazy. Och jag vill inte ha det så. Utan jag vill att den ska vara jättejuicy. Och den ska ha en skön låg bäska. Och hazinessen ska helst inte vara så mycket där. Sen är det folk som gillar det här. Double dried hopped. Super hazy. Men det är för mycket alltså. Jag vet att Ten Hands Brewing gör mycket sådär. Och jag diggar inte det. Sen vissa bryggerier. De bara. Det går inte. Det blir för mycket hazy. Den här tycker jag är faktiskt jättebra. Den är liksom perfekt på många håll. Smaken är perfekt. Smaken är bara allmänt. Alltså spot on alltså. Mosaiken är en av mina favorithumlen. Och de har verkligen fått till den riktigt bra här. Den har lite lätt syrlighet. Bra sötma. Inte för hög alltså. Och det är en dipa, de kan bli för söta ibland. Typ som Duck Pond Brewing. De gör väldigt söt. Det är liksom för mycket malt. Sen har vi de här Hopheads. Akia Brygghus. De blir jättesöta. Akia Brygghus gör jättesöta. Men de är också väl superhumlade. Så de kan ha liksom mer smak. Här är liksom. Den har inte den där sötman. Den här är mer medelsöt dipa, inte så här hög. Den är fortfarande söt, den är fruktigt och söt, men liksom medelsöt. Men och sen har man bäskan, den är liksom alltså låg, trevlig. Baby, ska du ta en liten smutt av den här? Vågar du det? Ja. Alltså den här är, annars hade inte jag sagt att du ska smaka den.
jättefruktig, apelsinig, citronig, citrus tillsammans med mango, ananas, örtighet, lite nötighet. Ja, jag tycker den här är riktigt bra. Och sen mouthfeelen också, när man tar stora klunkar så får den en väldigt behaglig mouthfeel tillsammans med små bubblor. Så det här är en topp, topp öl för mig. Men visst, den kostar lite väl mycket. De kunde ha gjort den lite fylligare. Men det är också en smaksak. Ibland vill man ha fylligt. Ibland vill man ha lite mindre fylligt. Men ändå krämigt och allt det där. Och den här har det. Den är den här krämigheten. Vad tyckte du, älskling? Du har inte druckit, smakat den här på länge, du. Nej, men jag tror att man måste ta mer. Jag tog typ en tio sked. Då smakar det parfym, eller? Blir det så här... Ja, faktiskt lite parfym. Ja, det blir det. Lite surt, humlig. Så man måste ta någon. Exakt, när man tar en dryck sen så ska man ta en mouthful. Ja, man måste ta en ordentlig. Ja, men här är jättetrevligt. Jag kommer faktiskt ge den en 4,5 i betyg. 4,5 utav 5. Mycket väl godkänt får den. Den får inte en femma. För att den ska få en femma, jag vill ha liksom lite av de andra grejerna. Den kanske ska vara lite mer fylligare. Men den här är väldigt bra gjord. De har verkligen satt i den här riktigt bra. Proper Deepa. Som de har använt någon speciell gäst som har funnits i över 1000 generationer gammal. Så en väldigt gammal gäst. Men 72 spänn, det är jättestort minus. Jag tycker det är alldeles för dyrt. Men det är väl så, de kostar väl också extra mycket när det är Brexit. De har inte samma avtal inom EU. Så det är säkert högre pris för att importera den till Sverige. Så att jag tror att det liksom går upp extra mycket där. Men sen Cloudwater, de kostar alltså. Men det är jävligt bra öl. Så 4,5 utav 5, mycket väl godkänt. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha en bra dag där hemma, så ses vi igen. Och säg, vad dricker ni för något? Dricker ni något gott? Dela med er. Skål. Ja, det här var